Ja, Ida Odén, sjunde raka SM-guldet för Sävehof. Det nionde guldet på 10 år. Det blev lite tajtare än vad vi är vana att se. Hur känns det nu när det ändå är klart? Det är en oerhört lättad och härlig känsla i kroppen. Jag är så himla glad och stolt över mitt lag. Lite glädjetårar också har det blivit. Ja, det bara kom över mig. Väldigt många sådana. Vad beror det mest på då? Är det beroende på hur framtiden ser ut eller på hur det har varit? Ja, men det är ju mycket att man har drömt om att få det här avslutet på den här karriären. Och så få det, så ja, det var mycket känslor som kom över mig bara. Det förstår jag mycket väl. Hur skulle du väldigt kort och koncist sammanfatta det då? Ja, alltså det går ju inte att sammanfatta. Alltså, vi har vunnit så många matcher och 7 SM-guld i rad. Jag själv förstår faktiskt inte det riktigt. Den här matchen då, hur skulle du sammanfatta den kort? Från vår sida tycker jag den är lite svajig. Vi börjar ganska dåligt och sen så rycker vi upp oss och så leder vi med några, så tappar vi och sen håller matchen på så rätt igenom. Och en eloge till Skuru som aldrig slutar kämpa och verkligen aldrig ger upp liksom. Berätta lite grann om din framtid nu då. Är det helt över eller kommer du vara med i VM-kvalet? Jag kommer vara med i VM-kvalet om en vecka. Och sen blir det sista. Så det här var det sista i Sävehof? Ja, det var det. Och det känns så himla skönt att få avsluta på det sättet, verkligen. Och hur kommer resten av kvällen se ut då? Nej, det blir mycket skålande och mycket dans skulle jag tro. Glädje och glädjetårar. Ja, det kommer det säkert spruta några mer. Stort lycka till och stort grattis. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.